Natten till onsdagen den 20 januari kastade någon eller några tre stycken brinnande så kallade molotovcocktails mot den nästan 1000 år gamla Spånga kyrka. Fyra dagar senare var det dags igen när det hälldes brandfarlig vätska på kyrkoporten som gjord av trä och är från 1400-talet. Jag blir faktiskt fruktansvärt förbannad och arg när jag tänker på det här. Det här är, alltså det är en attack mot hela det här området. Det är också en attack mot svenska kulturarvet. Det är också en attack mot religion och kristendomen som är här i området. Spånga kyrka ligger på Järvafältet mellan Rinkeby och Tensta. Polisen utreder nu om det finns ett samband med vandaliseringen av omkring 300 gravar som skett vid två tillfällen i december vid norra begravningsplatsen i Solna. Polisen har gjort en del tekniska beslag men har ingen misstänkt och inget motiv. De utreder om det kan vara hatbrott. Det senaste året har det rapporterats om en rad misstänkta hatbrott mot kristna byggnader. Sju kvällar i rad i augusti utsattes kyrkan i Västra Skrävlinge i Skåne för skadegörelse när 35 fönster krossades och en Kristusstaty slog sönder. Brottsförebyggande rådet har på TV4-nätternas uppdrag tagit fram siffror över antalet anmälda kristofobiska hatbrott eller hatbrott mot kristna. Brå saknar uppgifter från 2017 men mellan åren 2012 till 2018 har 829 kristofobiska hatbrott polisanmälts som har koppling till en religiös plats som en kyrka eller kyrkogård. Anders Österberg är riksdagsledamot och aktiv i församlingen i Spånga. Jag vill att regeringen fördömer den här attacken. Varför är det viktigt? Det är viktigt att man visar klart och tydligt att en sån här attack är oacceptabel, inte okej. Okay. Det kan ju vara precis vad som helst. Tillfällig skadegörelse eller en mer symbolisk handling. Men innan man vet vem som har gjort det så är det klokt att inte spekulera, tror jag. För att det skapar ännu större osäkerhet och kanske rädsla mot olika håll.